Ja, i vilket fall som helst. Och det som händer efter att du skjuter polisen där är ju då helt enkelt att jag stöter på er springande därifrån. Då neutraliserar jag dig. Sen så kommer din kompis då, som vi senare identifierar som Mattias, och slår mig i ansiktet 2 gånger. Även senare blir han neutraliserad. Och sen så kommer då eran vän Hjalmar Vad är det som och ser knasigt skjuter då? ner 2 poliser. Flyr, och sen när han kommer upp bakifrån det så försöker han även neutralisera mig. Men nu neutraliserade jag honom med. Så du kan se mig, så ni kan se mig som eran, vad heter det som Stålmannen har där, vad är det han är allergisk mot, vad heter det? Allergisk? Nej, det var fan det, han blir så svag då. Den här gröna grejen, vad heter det? Robocook. Parfan, du har koll på det här, men vad heter det? Vad sa du nu då? Det där som Stålmannen är, det här blir svag av då, den här gröna grejen, men vad heter det? Kryptonit heter det. Ja, just det. Jag är din kryptonit, så kan du se det, Blink. Ja, skulle och nog... även på hela polismyndigheten. Skulle du säga hela rättssamhället är... Oj, ja. Alltså, jag aktas under dem. Ja, just aktas under dem, smäller rakt av sånt här, Jukka. De jävla banden har runt magen. Fan, vad fan har du varit på Hawaii och käkat liksom pizza i dag, eller vad fan är det? Nej, det är i Thailand har jag varit, men inte i... Det går så bra när det är mat faktiskt. Ja. Kan inte jag få mat? Nej, utan staten har ju några angelägenheter, dels polismyndigheten här, men jag har ju ringt dig förut, så jag tänkte jag kommer ta det efter förhöret här med... Han har ju lite historik, ja, som man behöver beta av. Larsson, Carl Flink har ju då erkänt att han skjuter kollega Johnny Möller i samband med att han då vill fly med juvelerna. Han har erkänt sig ha tagit ifrån juvelaraffären för att senare fly utomlands. Han har även gjort sig skyldig nu här under förhör av att muta mig, Jack Söderberg, med 50 kronor för låta han gå och även stänga om förhöret och spola tillbaka och radera och grejer här. Sen har han ju då även gjort sig misstänkt då, och även gjort så att vi kommer överväga högsäkerhetsavdelningar. Då han uppgett att han vill fly utomlands och är redo att skjuta polis för detta. Men, kan vi inte börja om vi börjar med inspelningen? Har också uppvisat tecken på någon slags om mental svårighet. Därav så kommer vi tillkalla psykolog för att göra undersökning på detta. Men för helvete! Ja. Bilen du även har färdats i har vi också kollat upp. Den är också även stulen, den är. Ja, men det visste inte jag. Spelar ingen roll, det är förarens ansvar när man hoppar in i bilen och tar reda på det. Så vi ser, vad har vi mer? Vapnet där, Flink, vart har du fått ta på det? Det är bara vad jag har fått tag i det. Var har du fått ta på det? Om jag sa att jag hittade en soptunna i sandet, tror du på mig då? Nej, det gör jag inte. Men det som kan ligga till nackdigt för dig då, det är att om det vapnet kan kopplas till andra brott då, så kommer du åka på det med då. Är du dum i huvudet eller? Det är så svenskt fungerar, va? Nej, ja, men nu är det nu... Nej. Jag vill ha en ny... Jag vet inte vad det gäller. Spela om det. Vi gör om detta. Alltså Nils är en, alltså. Tack som fan, min vän. Tack som fan, min vän. Jag har inte hittat det. Tack ska du ha, min vän, för din support. Ytterligare en giftad från Nils är en, alltså. Hatten av till dig, min vän. Tack som fan. Ja, det säger jag väl för fan inte jag till dig. Jag köpte det, För hur mycket pengar? 9,5. Kan du uppge dag och plats och tid? Ja, vad är det? En vecka sedan ungefär. Okej, vilken plats? Paletto. Ja, vilken tid på dygnet ungefär? Kycklingfarmen i Paletto. Okej. Minat. Vilken tid ungefär då? Ja, minat ungefär. Har du något namn på individen, eller?
Alltså Nilsa vill bara höra den här jävla låten alltså. Det funkar, va? Hur funkar det då? Ja, men får jag kontakt. Nej, det är en dåre. Tack som fan lite, igen alltså. Tack som fan. Vilket sätt, va? Men kan du säga ett av dem? Tack ska du ha med. Nej, det gör jag. Nej, nu räcker det. Nu försöker du trycka ut massa info för mig. Ja, visst diggar man lite. Men då har du satt flera olika sätt. Du kan väl ge oss ett av sätten åtminstone. Jag har hört talas om Deep Web. Det underjordiska intranätet. Deep Web. Ja. Det låter som någon porrfilm med Spider-Man. Ja, men det är väl för fan ingen jävla porrfilm. Det, är, alltså, det kan väl inte jag veta. Du får ju förklara mer här då. Det säljs allt möjligt, va? Det är, du kan köpa livesändningar på avrättningar och allt möjligt skit, va? I helvete. Har du tillgång nej, till det? Nej, det är nej. Hur vet du om det här då? Ja, för jag har kontakter. Vad är det för kontakter då? Ja, det vet jag inte. Nej, jag försöker inte måla in mig i någon jävla bok här nu. Jag är jävla svin. Nej, jag har fixat alltså... det på Deep Web. Det var någon som sålde. Där är mjukt, alltså. Det var någon som sålde på Deep Web och sen så var det en bil. Jag la 9,500 i en rostig bil. Och där låg den här vapnet som ni hittade på mig. Jag men detta, är detta någonting man hittar på internet eller någonting, eller? Ja, Deep Web som jag sa. Det är därför varenda jävel vi griper springer runt med laptops hela tiden, tror jag. Nej, det är det inte. Det kan vara en annan användning. Ja, men det kan vara fan, det men det är väl som vi griper för grova brott springer runt med laptops. Ja, det har jag inte med. Tror du att jag har någon koppling på fall? Det skulle vara väldigt intressant att titta på det med tanke på att en laptop är ju synnerligen ömtålig i sitt plasthölje, va? Och skulle det vara då så att man ser en koppling, att man helt enkelt kopplar upp sig på det här med jämna mellanrum för att kunna kommunicera i det här deep web, då är det ju synnerligen intressant för polisen att titta på. Hade Carl Flink en laptop på sig när han blev gripen här, eller vet du det? Nej, jag har inte fått tillbaka min. Du, polisen har din laptop, menar du då? Vänta, du har inte fått tillbaka din, så du har den då, Marot? Ja, men det är inte till dig. Alltså. Jag menar den till dig. Ja, dating-sidor som jag är inne på. Okay. Men det är ju ändå synnerligen intressant att du uppger att Deep Web är en så här sida på internet där man kan få tag på de här grova grejerna då, helt enkelt. Och att du vet om detta och att det är någon som är informerat om detta. Har du besökt den här sidan själv? Ja, då har jag. Ja, då kollar vi sökhistoriken på hans data där. Nej, det gör ni för fan inte. Det är så trott jag att det är jävla svin. Kan du berätta webbadressen och hur du gör för att ansluta till det här? Nej, jag söker på... Alltså, det är man... Nej! Alltså, jag är ingen jävla... Alltså, vad är det här? Man bara går in på nätet, va? Och sen så... Det är någon kryptisk grej, va, som jag lyckas fixa, va? Krypsis. Jag vet inte fan vad det heter. Kryptusk. Kreps. Nej, kreps är så jävla gott, alltså. Ja, men inte mat för helvete. Jaha. Jag menar... Vad brukar du ha för... Har du sås och grejer till den krepsparken? Ja, nej, jag brukar köra skagenkreps. Och sen så brukar jag ha en dessertkreps då med Nutella. Man får inte vika. De blir så arga, fransmännen, va? Men skagenkrepsen med väldigt mycket löjrom och skagenröra, va? Det är alltså, det är så att man blir ju inte mätt, va? Kreps är ju bara för fin. Vad har du för märke på rommen där då? Vad är något speciellt där? Ja, nej, jag är inte så kräsen. Jag brukar ta det som de har erbjudet på restaurangen, va? Jag vet inte vad det brukar vara. Men jag är svårt förtjust i löjrom, va? Men det funkar även med rysk kaviar också. Ja, nej, men det förstår jag. Ja, det är nästan så grodynglarna liksom, de dansar ner i strupen med sina små svansar. Och sen så tar man ihjäl dem med vodka-shotten. Men det är en annan middag, det. Ja. Ja, men
kreps. Det var väldigt länge sedan. Det får vi nu ta och göra det efter vi har skickat den här jäveln i fängsar. Ja, precis. Vi ska ju då titta på lite sånt. Men du, Carl. Hur aktiv är du ute på såna här sidor? För att det verkar som att du är någon form av digital analfabet. Men du verkar ändå lyckas nyttja det här på något vänster. Kan du berätta om det? Ja, det är ju faktiskt synnerligen intressant på var han kommer ifrån och hur han har uttryckt sig kring allt detta tidigare faktiskt. Ja. Nu är jag som hackar systemet i webbutiken, så jag kommer inte att snacka om att jag är någon. Så du har då bred kunskap om det elektroniska? Nej, det har jag inte. Okej, Carl Flink. Känner du till ABF? Nej. Det är Arbetarnas bildningsförbund. De brukar hålla till på kommunal, det är under socialdemokratin. De erbjuder en helgkurs där man kan lära sig grundläggande Word, Excel, PowerPoint och hur man surfar på nätet. Har du en sån typ av spetskunskap? Alltså, sist jag gick i skolan, det jag har är sysslighetskortet, det är en körkort för symaskin. Ja. Jag var på skolan när jag gick 3. Jag var nummer 9. Vilken skola gick du? Jag vet inte. I någon skola i Danderyd. Ja, just det. Ska se om vi kan få kontakt. Se om vi kan få ut det. Jag vill uppmärksamma det här. Carl Flink erkänner att han hackar juvelarens system. Där, så kunde du utveckla det lite grann? Nej. Jag är alltså... Ja, det gör jag. Ja. Det vet att jag gör. Självklart. Jag vet om man håller på med datorer. Gör inte du det? Ja, bred kunskap. Så du vet det då? Nej, det är inte... Ja, men alltså det... Nej. Alltså fan också. Ja, men alltså nej. Men alltså nej. Nej, men det känns som jag vill stå imponera på er, men det blir liksom fel. Fattar du? För jag är inte så jävla duktig. Okej, vad heter webbläsaren du använder? Är det Tor läsare? Nej, alltså grejen är, jag köpte en dator och när jag loggade in på den så kommer jag direkt in i det här systemet. Uh-huh. Vilket system då? Jag kommer in på DeepWeb. Han mår bra idag. Så den här datorn du inte då innehaver tar dig direkt in på DeepWeb, det är det du säger? Så du har alltså full tillgång till DeepWeb då för att införskaffa dig de här grejerna som du har sett då? Så då frågar jag dig en fråga då, Carl Flink. Är det genom DeepWeb du har köpt detta? Ja. Mitt vapen, ja. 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 Okej. Och enligt dig så ska polisen innehava den här datan fortfarande? Ja, det var då för fan som tog den för mig. För några dagar sedan. Ja. Bra. Är den lösenordsskyddad den här datorn på något sätt eller? Ha! Ja, det gör jag. Ja. Ja, alltså antingen så säger du lösenordet, eller så står ju vi reda på lösenordet genom att skicka det till våra tekniker, va? Nej. Jag kommer inte berätta något. Nej, säg till oss. Sen så vi kommer ju också kunna förmodligen ganska enkelt knäcka den där med tanke på att vi lär ju se fingeravtryck på vilka tangenter som används oftast. Men kan du förklara funktionen i det här DeepWeb och vilka som använder den? Och så kan du förklara lite mer? Är det många eller? Inte fan vet jag. Jag vet väl inte. Alltså det är, jag vet inte. Jag använder det sen och vi fler använder det. Jag har inte någon aning om det. Men jag använder det för att få tag i min och jag har köpt... Jag har fixat den datorn. Och via den så har jag lyckats få tag i den här pistolen som jag köpte från 1500. Sen vem det är, eller vilka eller vad, det vet inte jag. Det finns inga namn. Det är liksom Persika 15 och Balettdansören 66 och allt möjligt skit, va? Okej, vad är ditt namn då? Big Boy. Kan det verifieras på något sätt? Nej, det var jag skaffade när jag hade penis, men sen blev den... Ja.
stumpar så är det bara kvar. Jaha. Är du bara boy då eller vad är det du menar? Nej, det är jag inte. Jag har inte ändrat. Jag heter fortfarande Big, alltså, Big Dick Boy. Men sen så... Ja, okej. Okay. Ja. Big Dick så... Boy. Ja, men sen på Sverige så blev jag ju stumpad. Och nu så kan du inte ändra det nicknamet på något vänster. Jag vet inte vad man gör. Mm. Ja. Nicknamet, vad betyder det? Ja, så det är mitt username. Ditt username? Ja. Vad är det på svensk? Jag menar, så är du helt jävla kass i kanalen. Alltså, då har man pratat med någon halvtimme och då frågar man vad username är. Är det username? Ja. Ljus. Ja. Är det användarnamn du syftar på? Ja, precis. Tack så mycket. Okej. Mm. Detta är ju synnerligen intressant, det får jag säga. Mattias börjar använda synnerligen intressant. Synnerligen intressant. Ja, fan, intressant. Jag har inte så mycket mer frågor att ställa, utan hon är klar här. När jag lägger fram det här materialet som vi har nu och inspelningen är nu till åklagaren Flink, så kommer jag ju säga att du samarbetat gott och även gett polismyndigheten väldigt bra information för är att du, är du dum i huvudet, infiltrera... Är du helt jävla dum i huvudet? Vi kan... Bara infiltrera vad ni är jävla störa i huvudet, eller? Vi skriver i protokollet att... Alltså, ni skriver att Carl inte det. Flink alltså, har angett en motorväg rakt in för bepansrad trupp in i det här nätverket. Är ni helt jävla dum? Det kan man ju för fan inte skriva. Det kan vi göra. Alltså, vi kommer skriva det i den här... Är du dum i huvudet? Vill ni döda mig? Vi kommer skriva det i den här offentliga handlingen. Men det är ju så här, Carl Flink, att de fina statsmän och byråkrater vi är så har vi ju såklart tänkt på det här. Va? Ja. Alltså, det är nämligen så här, Carl Flink. Nu lyssna på mig nu. Va? Den här nya lokalen där. Som du huserar i, va? Ja. Ja. Det är nämligen så att kommunen har ett väldigt stort behov just nu. Det är ett akut behov, Carl. Va? Ja, vi har ett akut behov i kommunen. Det är akut behov. Ja. Du kommer jag berätta för dig tidigare vad som hänt med Knivsta, va? Men vi har ju, så? Ja. Man har ju öppnat, i Knivsta har vi öppnat dagis och HVB-hem har vi gjort. Ja, det kan ni stänga ner direkt. Det ska inte vara det. Det går jättebra. Det är ett jättefint dagis som är där i Knivsta nu. Jag kommer brilla ner skiten sen när jag har släppt. Okay. Så här kan vi göra, Flink, också då. Vadå? Att om du berättar lite mer tydligt om hur det här fungerar och kanske... assisterar oss i den formen helt enkelt att vi kan gripa de här individerna som då forslar in vapen i vårt samhälle. Så kanske vi hoppar över och skriver att det var Carl Flink som gav oss den här vägen in i den undre världen. Åh, oh, jävlar, det låter jävligt bra. Och sen då såklart att, för det är nämligen som så att det finns några barn som rullstolsbundna har särskilda behov och svårigheter i skolan som behöver ett nytt klassrum. Och då har ju kommunen tittat specifikt på den byggnaden som är i Sandy då, den här gamla pubben som inte används för sitt rättamålsenliga syfte. Vi ska inte ha någon jävla lekstuga eller va? Det är väl hemma. Det enda kravet man har det är att de kan ha en timmes klassrumslektion och sen att vi bygger en liten lekpark precis bredvid. Nej. De får då, det kommer vara en sandlåda och en liten rutschkana kommer det vara. Men det är kommunen finansierar och kommunen underhåller. Och i det så ingår såklart också snöröjning fram till vi ska inte ha någon jävla myndighet. Ja, och nu under julet enkelt så finns det också krav att man hyr in då en jultomte då för barnen. Ja, så exakt. Att, ja, vi kommer kanske inte får träffa sådana på julafton. Och kommunen kommer också erbjuda det här är en byggnad enligt gamla byggloven då, bygglagarna så var det inte krav på rullstols- och tillgänglighetsanpassning.
Men nu har ju vi kommit så långt i vårt pappersarbete att vi har faktiskt möjlighet att finansiera och rullstolsanpassa hela det här gamla huset nej. Som ni bor i, va? Nej, ni viskar. Alltså, ni har fan i våra grejer, va? Det kommer alltså, vara rullstolshiss. Nej. Ni får dra upp till, ni får starta kyrkans barntimme i kyrkan och fissa eller någonting. Vi ska inte ha någon jävla cirkus vid oss. Det räcker med att vi har danssyndromar som kör runt med så här jävla lådbilar och skit där redan. Nej, alltså annars så kan det ju vara så att vi behöver skriva. Alltså för ska det vara punkt och pricka här så måste vi skriva ut det som har framkommit i förhöret. Va? Där med IT:n och det. Så det är egentligen inte så. Det, alltså, vill du inte göra någonting bra för samhället, Karl? Det är helt förskräckt med de här barnen som behöver stödtimme. En timme på vardagar. Och sen att byggnaden blir rullstolsanpassning. Det är väl bra. Men alltså, nej. Så alltså, om du går med på de här sakerna nu som pappar läser upp för dig och även då assisterar oss i det här dark web då, eller deep web eller vad du kallar det. Så är det ju så här att när vi då skickar vidare informationen och våra personliga åsikter då kring dig till åklagare Stålhammar då, så kommer vi ju rekommendera dig att få ett förmildrat straff då på grund av det att du har uppfört dig bra och samarbetat bra och sådana saker. Jag har ingen jävla schnitz. Du har precis googlat ut alltså vapentillförseln i stan. Flink, inspelat på band. Jättebra. Vi har så jävla länge undrat och med hur fan kan man... För det sker knappt några möten längre i stan som vi har koll på. Men nu vet vi ju vad det beror på. Men det är väl för fan. Ja. Alltså vadå? Jag har bara sagt att jag har en dator jag har använt för att komma åt det här vapnet som jag har köpt, va? Ja. Sen var andra i stan och sånt var de frågar. Men du är inte den enda vi har gripit med någon smutsig gammal laptop. Ja, men hur fan ska jag kunna veta vem fan som går med laptop? Nej, alltså, det är inte sådana saker att göra, men 1+1, va? Ja, men då får väl ni räkna ut det. Det är inte jag som kommer räkna ut det till, va? Fast det har ju du hjälpt oss att göra det här. Nej, det gör jag inte. Alltså, jag har bara sagt att jag har en dator. Ja. Och den har jag använt för att komma åt den här pistolen som jag köpte. Flink. Men alltså, vad fan ska du stå och andas på mig nu, ditt jävla fjäderfä? Jag har med mig pappret. Du bara sätta din signatur. Så kommer vi att installera rullstolsanpassning i er lokal. Och så är det en whiteboard. Och en timme varje måndag till fredag. Så kan vi enkelt ha stryka den där lilla detaljen i protokollet. Va? Vad säger du, va? Och så här även en tomning. Ja. Kanske två. Du kan dra åt helvete. Då får de fan inte mig skjuta mig på gatan. Men de ska anteckna att jag gulat ner någonting. Ska vi gå ut med en pressrelease? Du är jävla dum i huvudet eller? Vad tror du? Pressrelease. Jack, vi lägger ut en pressrelease att polisen har fått en väsentlig ledtråd i som kommer undanröja hela vapentillförseln i hela staden. Tänk dig rubriken när vi har gjort det här. Carl Flink. Mannen som gjorde en omvändning i livet och hjälpte polismyndigheten att stoppa all kriminalitet i staden. Exakt. Nu driver han alltså BUP i staden, tar hand om alla barnen. Det är inte ens grejen är så här, va? Alltså om ni skulle få för att göra en sån pressrelease på det sättet, va? Så dödar ni mig. Och då är det ni som skyller till min död, va? Det är vi inte alls, Carl Flink. För du, det är det väl vår vän. På vilket sätt är det? Ja, vad fan tror du så? Vad tror ni ändå? Om ni skulle outa liksom att jag har inte ens sagt. Polisen kan väl tillhandahålla ett skyddat boende om man kan styrka. Ja, alltså du glömmer det där. Det är bara skitsnack. Jag vill inte ha mer att göra ens. Vi hyr en lokal under domkyrkan. Faktiskt har vi ett utrymme där man har sånt här höjdfönster. Jo, men vad den ska sitta där och dö liksom i någon jävla domkyrka. Nej, men du erbjuds ju gratis bikt. Och sen så kan du också få en halvtimme på orgen varje dag, lektioner och lärarspel. Ska vi ta det här pappret nu? Det enda som du behöver tänka, du behöver bara ge oss tillgång
Och sen behöver vi rullstolsanpassa fastigheten och bygga den där lekparken, Carl. Och sen... Och rutschbana. Och rutschkanan där. Ni kan inte glömma, jag har ingen schnitz. Kom igen, Carl, kom igen. Men det är ju inte... Är det, ingen, det, nej. Det är väl ingen som har sagt att du är en snitch? Det är inga namn. Kan det är just det ni gör ju. Det är barn, Carl, det gäller barn, kom igen. Vi försöker hjälpa barnen här i samhället och då tänkte nej, men, vi att nej, någonting nej, kanske nej. Vill assistera oss i det. Nej, det är ingen. Det, vi har redan en, jag har redan en skola. Alltså, jag har redan handikappade folk där uppe. Det räcker. Ja, Carl, hur var din uppväxt om jag får det? Det har väl ingenting med handikapp att göra utan vi vill hjälpa barn. Ja. Men jag sen om det är några barn. Av dem som har ett handikapp, det är ju alltså, det är därför vi installerar ramperna om det nu skulle vara så, va? Precis. Det blir helt... Alltså, sen... Alla ska ha en möjlighet att kunna delta i det. Ja, exakt. Istället för hiss så får du en sån här... alltså, det blir en ramp i trappen. Ja. Blir det ju då. Med räfflor då, så man inte slirar ner på rullstolen. Det enda jag har gjort... Det har sagt jätte... Och gjort mig skyldig att jag har köpt ett vapen via Deepweb. Via en dator som jag innehar. Vet du det är det ni får mig. Vet du var den pappret kommer ifrån? Vilket papper? Från den djupa staten. Det är så mycket papper, Carl Flink, som... Deep state, så att säga. Ja, men du kan inte dyka ner det jävla vet pappret. Det är jävla svin. Vet du, Carl, jag har så mycket papper om dig. Att jag behöver två skottkärror och hjälp. För att få runt och samla in bland alla arkiv. Ja, men det är där jag, men där har jag suttit för. Jag är en annan människa, jag är en annan man. Ja, men det tänkte jag nu. Det är bara kriminalvården. Om det hade varit så enkelt, vi pratar om Socialstyrelsen, Jämställdhetsmyndigheten. Det är så många myndigheter. Sverige har väl över 230 myndigheter. Och när vi samlar kraften i alla de här så kan vi hjälpa dem, även om de inte vill ha hjälp, medborgarna. Och du är medborgare. Nej. Ja, jo, det är. Jag vill inte vara det längre. Vill du säga upp ditt medlemskap? Nej, det kan man göra. Då är du välkommen att flytta till någon annanstans. Du! Ja. Min jävel, jag ska inte flytta. Du så lätt blir du inte av med mig. Bjokepack, va? Jag kan inte hålla om för dig. Då kan jag säga så här. Så lätt blir du inte av med rullstolsanpassningen och whiteboarden. Nej, och lekparken. Nej, ni kan ta det. Nej. Alltså, vi ska inte ha något jävla lekstuga. Antingen blir det pressrelease eller så blir det lekpark. Du väljer själv. Vi kommer. Men du kommer ju från anstalten, Fling, så har du en rutschkana och ramper och sånt där. Det andra är att hela stadens deepweb-användare... Vet du vad jag kom på nu? Jag fick ju precis den bästa idén. Lyssna på det här, Jack. Tänk om vi skriver... Vi murar in handen, ska man. Och så går vi ut med den här pressreleasen. Borde vi inte få hela staden som alla som har någonting emot att vi glider in på den här webbplatsen stå och vänta samlade på Carl när han kommer ut? Kan vi plocka varenda jävel? Och kan Carl få gå fri? För att han har hjälpt polisen i det. Så det är bättre om vi skriver den här pressreleasen. Jag har inte helt det om ett jävla skit, kan säga. Ja. Du är säkrare på utsidan då än på insidan. Så då släpper vi dig i förtid. Ja. Hoppa. Det blir perfekt. Vad fan snackar ni om? Vi ska inte ha någonting. Vadå? Vadå om vi installerar den här lekparken? Kolla, nu tar han det. Ja. Då är det, jävla pris. Ja, det är en rutschkana och en sandlåda och sen blir det rullstolsanpassning då och så ska de vara där en timme varje dag. Sen då självklart så får du inte finnas så du får inte finnas sprit och cigaretter och nej, grejer. Nej, precis, det måste vara, de här timmarna. Det måste ju vara rent och fint och kommunens kontrollant. Nej, alltså ni kan bara glömma detta. Och sandlådan kan ju inte vara ett större problem med tanke på vart stället befinner sig, va? Vi kan få en sandlåda, det kan vi ju köpa resten så kan ni få, det kan ni ju dra till. Ja, men hur ska de då kunna ha undervisning? De behöver ju vara i lokalen, va? De behöver ju liksom ta sig in, Carl. Ja, men alltså, det är väl inte mitt problem. Jag vill inte, nej! Skriv, tack så fan för din hörsel. Tack så fan. Jag är jävla snutsvin.
Sånt jävla i det välta hela stället här. Vet du, Karl. Ska vi se. Här, jag har pappret här. Ska se. Vi kan alla, du kan i alla fall titta på pappret. Och sen, du kan väl gå och förbereda pressreleasen så länge så kan Karl få titta på båda papper. Ja, jag tillkallar alla ja, de här juristerna. Här har vi det pappret, jag lägger det bredvid dig där. Och vi kommer gå och titta på pressreleasen också, bara så att du kan få se hur en sån ser ut. Ja. Vi har ju pressrum och grejer där uppe också. Just det, vi kan kalla hit medierna, vi har ju precis... Ja, stor framgång. Vi går och kollar på det. Ja, det gör vi. Jättebra. Jag lämnar pappret där med dig så får du fundera, Karl. Visst är det fint. Stora statsmän. Du kan också bli en del av staten. Ja. Nej, jag ska inte vara med på era jävla sida. Jag kommer aldrig stå på era sida, jävla snutsvin. Vet du hur bekvämt det är att bara jobba med papper? Bara gå bland arkiven. Jag säger att du tycker det är bekvämt att jobba med pappa. Luftfartsverket. Vägverket. Jämställdhetsmyndigheten. Socialstyrelsen. Försäkringskassan. Systembolaget. Alltihopa. Karl är ett enda stort system. Och nu ska... Nej, inte för mig. Jag har min klubb. Det är det enda jag har. Just det. Vi är i det enda systemet vi behöver. Ja. Vi kommer göra en radonmätning, en obligatorisk ventilationskontroll och en hållbarhetsrapport om din fastighet sen. Men det tar vi sen. Ja, de är på väg, säger de till mig när jag pratar. Ah, det är helt sjukt, Skip. Fan, staten kommer att göra ett helvete. De är på väg. Vilka är på väg? Ja, ni heter Rodin. Ja, vad bra. Tror han köper den då? Vet jag inte om riktigt, va? Nej, det är klart jag inte har. Nej, men bra. Nej, men bra. Mm. Ja, ska vi fråga om Karl kanske vill följa med upp och presentera det nya genombrottet vi gjort? Ja. Ja. Vänta, här är vi kamera. Är det någon kamera? Men vi har väl någon här som... Vi ska ju inte ta upp honom. Men, alltså, nu får nej, du hänga med här. Ja, jag menar. Följ bara med Jan. Ja, follow the leader. Ja, men pappret jag hade om lekparken, den var äkta. Vem? Ja. Tjenare David, vad kan hjälpa dig? Så då, Karl. Då har vi media ståendes i pressrummet. Vill du följa med och berätta för medierna om genombrottet vi har gjort? Kan ta det jävla pappret då till helvete. Oj då. Ja. Ja. Vilken tur att vi tog en kopia. Ja. Vad ska jag göra? Nej, alltså polisen ska ju lägga fram för medierna om när genombrottet då, Deep Web och ledtråden och även ingångsportalen då som kan hjälpa att lösa stadens vapenproblem och annat. Jag tänker att vi kommer att göra. Jag undrar om du vill delta i mötet. Nej, jag vill inte delta i någonting. Ni vet vad någon. Nu har ni fått. Jag har erkänt att jag har köpt ett vapen via Deep Web. Det är det ni vet, va? Sen vad ni gör sen, det är väl för fan inte mitt problem. Jag tänker att i tweeten kan vi skriva polisen har gjort ett stort genombrott och det visar sig att polisen har full tillgång till kriminella nätverk i ett krypterat sådant genom en beslagtagen dator tillhörande i ett känt motorcykelgäng kan vi ju skriva. Så får man ju inte veta. Är du helt jävla dum i huvudet? Då vet man inte vilka det är. Nej, precis. Va? Men jag så bara får ta en liten galg och sen så lägger ni mig, sätter mig i träd utanför istället. Ja, men Karl. Så hänger ni. Så skriver ni schnitzel på hela mitt bröst istället. En lekpark och en whiteboard. Och jag ska inte ha någon jävla lekpark. Nej. Vi ska inte ha någon lekpark. Jag har min MC-klubb. Och det är det jag har. Ja. Att jag sen har köpt ett vapen på Deep Web. Det säger jag för fan inte mer än att jag har köpt ett vapen på Deep Web. Har du några ord du vill säga själv som vi kan uttala? Ja. Ja. Som är vänlig för barn att lyssna på också. Jag kan säga att jag kommer sparka in på den jävla idioten jag säger. Pressjäveln. Det tar du verkligen inte med. Nej, men gör det.
Men några snälla ord, någon du vill tacka din... Ja, du förstår. Nej, polismyndigheten kan fara åt helvete, ni jävla idiot jävla. Sadistsvin. Standard Carl Flink där, ja. Ja. Jag måste ändå säga det, Carl, att jag är besviken. Besviken på vadå? Nej, alltså, din inställning här. Alltså, vi försöker hjälpa dig, men... Ni hjälper inte, ja. Ni försöker inte. Jag snackar inte skit, för fan. Ni har aldrig försökt hjälpa mig, jag kommer aldrig väl heller. Ni vill bara sliska en massa information för mig. Nej, men då gör vi så här då, Flink, helt enkelt. Då, att, eftersom du inte vill godta rörskanan och ramperna och sandlådan och tomtedräkterna, så... ja, vår rekommendation till åklagare Stålhammar skulle vi säga. Maxstraff, eller? Ja. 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 Det är försök till mord på tjänsteman, grovt vapenbrott, grovt rån. Ja. Människorov. Ja. Ja. Exakt. Mm. Jag tycker ruskarna låter bättre i alla fall. Men det är bara min åsikt. Ska vi ta ut alla papper också kring skötseln av den här fastigheten? Jag är nästan säker på att de inte gjort den här obligatoriska ventilationskontrollen som man då enligt Boverkets byggregler ska göra. Alltså tar jag ett skit nu. Ni kan säga till åklagaren vad fan ni vill. Jag har ingen schnitz. Jag erkänner mina grejer. Alltså, Flint, du säger det fel. Det heter snitch. Det är schnitz. Jag säger schnitz. Det är alltså, det jag säger. Varför har ni förkortat ordet? Det heter ju schnitzel, det vet väl alla. Nej, inte det mat. Det var det jag sa, men det var inte det jag menade. Nej, det var ju det pratade om då. Det heter schnitz. Nej, det heter schnitzel. Vad är ni? Nej, inte schnitz. Jukka, jag menar de som pratar till polis. Va? Varför skulle en matbit göra det? Det finns väl ingen maträtt som pratar med polisen? Nej. Nej, det har du rätt i. Ja, då så. Det heter schnitzel i det här jävla rummet. Ja, nej, det är kall. Nej, det är inte det. Men jag menar, det är väl ingen som har anklagat dig för att vara en sprödbrädslindad liten fläskfilé, va? Ja. Nej, ni anklagar mig för att vara schnitz. Nej. Nej, vad fan jag har absolut inte gjort. Jag är förvirrad, alltså. Vad är jag? Ja, jag hänger inte heller riktigt med faktiskt. Ja. Men det blir ingen lekpark då, Flink, eller? Nej, det blir definitivt inte. Jävla svin. Ja. Tud mig härifrån. Då går vi till åklagare Stålhammar och säger att Flink inte har samarbetat överhuvudtaget då. Ja, jag går upp och möter pressen så länge. Då är jävla svin. Ja. Jävla idiot. Jag lovar, jag kommer fan inte... Vänta bara att jag kommer ut av vad ska fan få göra allihopa. Ja. Håller vi olagliga hot där på lite? Ja. Jukka? Ja. Kommer. Ja. Jag skickade lite sekretessbelagd info till dig och jaktar. Ja, jag ska kolla snart. Jag har inte kollat mejlen på ett tag. Jag ska kolla snart. Ja, nej. När ni stod där och talade, Flink talade om att han hade ju en laptop här, så gick jag igenom den och den var ju inte lösenordsskyddad överhuvudtaget där. Jaha. Så att du fick lite en bild där också. Men den är ju så att säga sekretessbelagd. Bra. Det är ju ingenting som vi vill komma ut där. Nej, jag fattar. Men bra, jag ska titta på det. Den är även skickad i Jack också, så att du vet. Ja, vad fint. Bra. Då hörs vi sen. Det gör vi. Ja. Gjorde du det med Mattias med? Nej, Mattias. Nej, det har varit ett halvt år och 750 kronor i böter. Som sagt, alltså, han Hjalmar har ju skjutit ner två poliser. Samt även försökt skjuta ner mig. Men Link har erkänt att han har skjutit en polis. Ja, då blir det just, jag tycker vi sätter samma straff på honom då. Hörrni, som på Hjalmar. Jag tittade lite snabbt hos Lantmäteriet.
Ja. Det visar ju sig att den här byggnaden är K-märkt. Och att den faller under särskild nyttjanderätt i och med att det är ett kommunalt arrendavtal. Det innebär att vi har rätt att faktiskt göra den här anpassningen och nyttja fastigheten i den ramen. Ja, meddelar lite flint då. Jag tänkte ju precis gå. Ja, som sagt, döma honom likvärdigt. Om ni dömt honom för ett och ett halvt och Mattias för ett halvt, då dömer ni flink för ett och ett halvt. Han inte har lösenord på det. Det är klart han inte har det. Carl Flink. Jag har med mig här och utdraget ur fastighetsregistret då. Och även då den kommunala detaljplanen för Sandy Shores. Och det visar ju sig då att den här byggnaden som ni huserar i, det är ju en så kallad K-märkt byggnad då. Vilket innebär att det finns särskilda regler och bestämmelser kring vad som får göras och inte. Utöver det så har kommunen ett så kallad tomträttsarrendeavtal till er då, men det innebär att kommunen fortfarande får göra ingrepp i fastighet om det står föreskrivet för samhällsnyttan och det demokratiska samfundets helt enkelt. Så det innebär att vi får faktiskt göra ett ingrepp och ha sandlåda så till den grad att det inte stör fastighetsnyttjaren i nuläget. Så whiteboard blir det blir lite skolbänkar eventuellt och sen så blir det även ja gör det bra. Så blir det ju då även då den här lilla lekplatsen med rutschkana och sandlåda. Och rullstolsanpassningen såklart. Men ja, alltså, vad är det? Alltså, vi ska inte ha någon cirkus uppe i Yellowjack. Nej, det är bara en timme. Men just den här, i och med att den ska ni ställa upp en hel jävla lekstuga på en timmes aktivitet. Nej, men alltså, tanken är att den här är en verksamhet som kan blomstra. Det kanske bara är början. Va? Och kommunen måste investera det budgetöverskott man har i den kommunala budgeten, va? Innan året är slut. En kommun får inte göra överskott. Va? Utan vi måste ju bränna alla skattepengar. Annars måste man ju sänka skatten nästa år. Och ni betalar ju skatt. Men den där fallen används ju inte som pub. Va? Så att det finns det ju då. Det ska ju vara en sån K-märkt fastighet. Ska ju vara kommunalsgagnelig då. Vilket innebär att. Alltså frukten av fastigheten. Ska ju tillfälla. Alltså. Hamna i samhällets nyttograd, va? Så vad fan är det frågan om? Nej, men det är frågan om en rullstolsanpassning. Alltså jag kommer börja snipa folk. Alltså jag kommer sitta uppe i torn och börja och nacka människor, va? Som kommer, om ni kommer med någon jävla lekstuga där, kanske. Nej, men Carl, det är inte så farligt. Ser det som en chans till att ge tillbaka någonting till samhället och de rullstolsbundna barnen. Nu det enda jag gör, vadå get? Jag har ju det enda jag gör är ju get samtidigt. Slamhället. Ja, samhället. Och som jag sa, det kommer ju med förmåner som vi kommer ju sanda vägen. Vi kommer ju ploga. Och vi kommer ju titta och se till att OVK är gjord och allt det där, va. Det är ju jättebra här. Kolla så skorstenen är schysst. Och så där. Kommer vi med kommunens män som gör det. Nej, alltså jag kommer du kan hälsa dina kommunfolk. Då får de ha liksom skyddsvästar och grävar. För jag kommer bara sparka ut folk. Alltså, ja, det är så pass, va. Grusvägarna kanske får. Tänk om socialismen kunde ta sig till Sverige. Nej, vi ska inte asfaltera sånt där uppe, det kan jag säga, va. Ja, men du har provat att köra rullstol på en grusväg. Det är inget kul. Nej, men det är inte mitt problem. Då får de för fan sätta terrängdäck på rullstolarna. Ja. Det är Sandy, man. Det är vi det är där med. Carl Flink, vi ses sen. Gör vi. Ska vi ha en kommunal invigningsceremoni där. När vi klipper band och sådär. Den kommunala ostmackan som vi bjuder på. Det blir bra. Det är en trevlig dag för samhället. Ja. Nej,
inte han om det på kåken. Ja, precis. Ställa upp här då. Bra. Nej, kan, nu går vi på processerarna igen. Skicka han nu. Ja. Ja. Rullstol så. Jag vet, det är så jävla kul att skicka det här på Flink alltså. Men han har verkligen problem med staten alltså. Det är så jävla kul. Kliva in i den här riktigt smutsig kommun alltså. Fan, det är det sista de vill ha liksom. Nej, fan vad kul alltså. Fan vad roligt det där.